Vädret. 1. Solen skiner. 2. Det regnar. 3. Det snöar. 4. Det blåser. 5. Det är åskväder. 6. Det är dimma. 7. En termometer. Dagar och månader. Måndag. Tisdag. Onsdag. Torsdag. Fredag. Lördag. Söndag. Januari februari, mars, april, maj, juni, juli, augusti, september, oktober, november, december, Årstider. 1. Det är vinter. Vintern är december, januari och februari. 2. Det är vår. Våren är mars, april och maj. 3. Det är sommar. Sommaren är Juni, juli och augusti. Fyra. Det är höst. Hösten är september, oktober och november. Sommar i parken. 1. Han sitter på en bänk och läser. Hon gungar i en gunga. 3. Han sparkar boll. 4. Han leker i sandlådan. 5. Hon åker trehjuling. 6. De badar i bassängen. 7. De har picknick på gräsmattan. 8. Han tappar sin glass. 9. Han matar fåglarna. 10. Hon kastar ett papper. Vinter i parken. 1. Han rastar sin hund. 2. Han åker skidor. 3. De åker skridskor. 4. Hon åker pulka. 5. Hon drar en kälke. 6. Han kastar en snöboll. 7. Hon gör en snögubbe. 8. Han springer och tränar. 9. De går och pratar med varann. 10. Hon drar barnvagn. Sommar i stan. 1. Han åker skateboard. 2. Han åker rullskridskor. 3. Han köper en stor glass. 4. Hon säljer kläder. 5. De spelar och sjunger. 6. Hon applåderar musiken. 7. De har trevligt på ute kaféet. Hon sitter och har tråkigt. 9. Hon pratar och pratar. 10. Han tittar på kvinnorna. Vinter i stan. 1. Snön rasar från taket. 2. Plogbilen röjer snö. 3. Det är halt. Han rutschar. 4. Hon går med käpp. 5. Han kliver över snödrivan. 6. Bilen stänker smutsvatten. Sju. Han halkar på isen och faller. Åtta. Hon går försiktigt i snön. 9. Han skottar snö. 10. Han håller en istapp i handen. Vill du? Kan du? 1. Said ska gå. 2. Jag vill gå. 3. Du måste gå. 4. Jag kan gå. 5. Vill du ha en bulle? 6. Kan jag få en bulle? Då, nu och sen. 1. Tarik ska ringa. 2. Han ringer. 3. Han har ringt. 4. Eva ska betala. Fem. Hon betalar. Sex. Hon har betalat. Sju. Eva ska cykla. Åtta. Hon cyklar. Nio. Hon har cyklat. Tio. Lotta ska laga mat. Elva. Hon lagar mat. 12. Hon har lagat mat.